picked up a hitcher. Ça, c'est sur Sam. Alain Goyard. Enchanté. Vous en êtes où dans l'enquête sur le meurtre de Pierre Carmon? Non, mais le problème, c'est que je rendais compte qu'à mon patron et à mon juge d'instruction. Et à moi, à partir de maintenant. On a raconté mon âme dans votre film, un peu le merde. Non. Vad är det där jävla händer på? Någon måste ha snackat. Vad fan skulle det vara? Kan fan inte sluta tänka på spararna hans pojk. Why didn't you never told me about your son? Det är väl klart att jag kommer ihåg att om det här kommer ut så kommer flera barn att dö. Men det är just därför vi måste hålla tyst om det här. That would explain why the 22 doesn't come to the police. They are not unaware that they are on a list. They're all criminals. Watch closely now, and then I want you to tell your group about this. And you know why? If anyone speaks a single word about our secrets, this will happen again. Do you like fishes? You want to go say hi to them? Then close your eyes! He can take any child, but he took my Johan. How could you still live here? Because I'm still waiting for him. What secret came with such a price? I have never believed in God. Mm-hmm. Never. Ever. But that man, he was the devil. Den här upptäcktes i morse i sporthallen. Men ingen kropp än. Hur många Elmén har vi? Ja, de närmaste vi hittar fanns i Piteå. Ett par familjer. Befinner sig i skydd nu sedan en timme tillbaka. Bra. Vi fortsätter. Så. Här har vi alla våldsbrott i landet. En vecka tillbaks fram tills nu. Bra. Har du sett Kahina förresten? Nej. Hon försovs. Stopp. Vänta. Gå tillbaka. Hallå? Hej. Anders Harnes, åklagare i Luleå. Jag vet inte om du minns mig, men vi var kursare i Uppsala. Harnes? Det är klart att jag minns. Vad gör du nu för tiden? Jag är förundersökningsledare för Kiruna-morden. Du kanske har hört om... Ja, men självklart. Jag har ju läst dem. Jo, jag ringer till dig angående den här mannen på spåret. Som hittades igår morse. Ja, Pontus Elmén. Eller nej, Patrik Elmén. Elmén? Det stod att han hade blivit stympad. Hur då? Bägge öronen avskurna.
Först trodde rättsläkare att det var indikation på tortyr, men... Blodet på offrets händer och sårets vinkel tyder på att offret har gjort det själv. Eller blivit tvingad till det. Så kan det vara. Frågan är motivet. Du vet, renarna här uppe. De är ju märkta så man ska se vem de tillhör. I öronen. Så om en ren hittas död vid vägen eller banvallen så kan renägaren mot påvisandet av rätt öronmärkning kvittera ut en ersättning från länsstyrelsen. Och ja, det finns en tradition här uppe. Rättare sagt, det finns vissa individer som är av den åsikten att om en ren förolyckas så ska ersättningen till renägaren utebli. Så de skär öronen av renen? Två flugor i en smäll. Renägaren blir av med både ren och ersättning. Pang på lappjäveln. Mitt ärende är åtkomstskyddat, men jag kan mejla dig de handlingar som jag tror att du kan använda inför. Patrik Elmén, tunnelbanechaufför i Stockholm, hittades död för ett knappt dygn sedan. Ja, kan vi få länskrim dit ner på första bästa flyg så de kan sätta sig in i mordutredningen, så vore jag väldigt tacksam. Bra. Vem är grabben där ute? Hans syskans son. Plockade upp han igår på E10 ett par mil söder om stan. Gick de här där? Ja, Johansson. Ja, jag är på väg. Vad gör han här? Jag ringde den igår. Och han har inte kommit in än. Att två kåtor har blivit brända under natten i Bjärna sameby. Ingen skadades vid branden, men polisen kan i nuläget inte utesluta att det rör sig om mordbrand. Staten har beslutat att tillföra nya pengar för att skolor på landsbygd och i stadsdelar ska få finnas kvar och utvecklas. De nya pengarna som ska kompensera eventuella fördyrande omkostnader för de mindre skolorna kommer att betalas ut. Eller jag är på jobbet. Mm. Vad vill du? Jag vill ha en pizzaspecial ikväll och jag vill att du fixar det. Nu kommer hon bli fet. Dubbel med att älska. Vi gör maska. Hej då. Hej då. Hej. Där är Sofia. Hon är också en av grundarna till Unga Samer. Har ni hunnit prata? Vi har pratat. Vi kommer fram till att vi vill hjälpa till att det kommer ut. Men vi undrar bara, varför kommer du till oss? Jag har redan varit i kontakt med NSD. Men det blev bara helt tyst. Jag tror att de inte vågar. Att de är rädda för bolaget. Och man kan inte vara anonym om man går till polisen. Och varför är det så viktigt för dig att det här kommer fram? Först trodde jag att... Att ställe jag jobbar för mer än 10 år har ljugit för mig. Jag har aldrig blivit bedragen, eller jag tror jag. Men jag antar att det är så det känns.
Att man litar på någon och så blir man sviken. Men så tänkte jag vidare. Och egentligen så handlar det nog bara om den här. Jag vill att kompisen här ska växa upp i en stad som inte bygger på en lögn. Jo, vi förstår vad du menar. Är det dags att komma nu? Jag fick fel på bilen. Så jag det skit. Jag ska göra snabbare. Titta på mig när jag pratar. Det är tredje gången den här veckan. Fattar du i ditt lilla huvud vad jag menar? Jo. Va? Bra. Fortsätt jobba. Lappjävel. Det där var väl jävligt onödigt? Vadå? Det där du just sa. Och vad sa jag? Du vet vad du sa. Nej, nu förstår jag inte vad du menar. Du kallade honom lappjävel. Jag hörde lika klart som du står där och flinar mot mig. Nej, du måste ha hört fel. Jag hörde inte fel. Du sa det när du gick ifrån honom och du skrek till honom alldeles nyss. Lyssna, jag vill inte ha... Du rör mig inte, din jävla rasse. Va? Vad kallar du? Jävla rasse. Jävla rasist. Fucking jävla as. Vi kommer hit varenda jävla dag och dricker ditt kaffe. Och vi är de enda som måste betala för påtal. Lyssna, jag vill inte ha något problem. Nej, du skulle inte kalla Eddie för lappjävel. Eddie? Eddie är en jävligt bra kille. Det ser han som vilken anställd som helst här inne. Eller hur? Jag ser att du och dina vänner har fika färdigt. Jag tycker det är dags att gå härifrån. J'ai établi le contact et ma première impression, c'est que ni elle ni les Suédois n'ont la moindre info sur Pierre Carnot. D'accord. Mais comme ça va prendre du temps, on devrait peut-être leur lâcher des miettes. Donner un peu pour recevoir beaucoup. Non. Bien sûr, je disais ça parce que c'est quand même la négligence de Carnot qui nous a mis dans cette situation. J'ai compris, évidemment. Désolé. Har du sett Kahina? Hä? Har du sett Kahina? Min kram, va? Hon försökte ringa mig igår, men nu svarar hon inte. Jag vet fan inte om hon är. Sist jag såg henne var igår kväll när jag var på Bishop, så tog hon öl. Jaha. Ja, just sen då. Vet du vart hon tog vägen sen? Hon verkade rätt trött, så jag körde hem henne. Ja, hej, det är Anders Harnesk här. Och franska polis kan hinna sig det. Hon är saknad och jag vet inte var hon befinner sig. Kan ni göra en sökning på en mobil-GPS så vi kan få fram hennes position? Ja, nu! Tack för hjälpen, Kim. Jag uppskattar verkligen att du gjorde det här. Bra jobbat. Någonting kan man väl få. Sorry, Kim.
sovrum. Jag kan... Jag bara tänker om jag skulle till att dö där ute. För fan, vad lite jävla sankmark. Kusinerna mina släppte av mig där när jag var 10 år. Jag satt och lipade några timmar, sen var det över. Helt jävla ofarligt. Budskapet kommer att vara fram. Och de ska åka hem. Exakt. Marco sa något innan vi släppte ner honom i träsket. Jag vet inte om det är sant, för han är helt jävla sjuk i huvudet. Vad fan sa han? Att hon är polis. Ja, vad är det? Hallå? Ja? Vadå? Vad är det som hänt? Oj, jag kommer. Men vad var det? Var sjukhuset, gärna. Jag måste dra. Täck upp för mig. Polis? Arrivé. Rien. Oh, on a juste voulu me faire peur, c'est tout. Et t'as eu peur? Un peu, ouais. Comment as-tu que j'étais là? T'es barré comme ça? Chez toi, là. Pourquoi tu t'es barré comme ça? There you are. Oh, shall I come back later? No, it's okay, it's okay. Hello, my name is Anders Harnesk. Naji. Nice to meet you. I work with Kahina. Your mom. I have your clothes, and I also have a jacket for you that you really need to have here in Kiruna. Maybe do you think there's a chance you might recognize one of the attackers? Mm. But I scratched one of them. You think it's the killer? If it was, I wouldn't be sitting here. Kahina Sadi. Yes, Z-A-D-I. Do you have a cat? What? Those scratches on your arm.
Oh, yes, yes, I have a little cat. You could row across that lake, you know, until your heart explodes. But it will never be quiet. You know, you gather all the people that you share the secret with and let them understand that there's only one option. What option? Go to the police. Tell them the truth. It will mean jail. I did not come to Sweden to marry a rich man or to take care of me. Then I would hardly choose you. I came here to be with you. And I'm here to stay. Whatever happens. Det är inte första gången vi sitter här, Eddie. Det har varit mycket på senaste tiden. Det var femte gången på lika många veckor som vi får klagomål på att du slarvar. Att du kommer sent eller att du inte kommer alls. Jag lovar att jag ska bättra mig. Men det sa du förra gången också. Jag tror att vi båda förstår att det kanske är dags för dig att gå vidare, Eddie. Förlossningsavdelningen, vart är den någonstans? Du är på fel plan, du ska ner två våningar. Har man blivit sig? Well, a standard DNA test takes 2 to 6 weeks, but I told them our investigation is top priority, so hopefully soon. Allt är okej. Allt är som det ska. Vad riktigt? Jag mår bra. Jag snubblar så jävla klumpigt av mig. Oh, jävlar vad orolig jag blev när de ringde. Vad har hänt med dig? Vadå? Halsen. Jaha, nej, jag snubblade, jag halkade på skippen och fick Rickards svets på mig. Klumpigt. Vilka jävla föräldrar det är som springer omkring och snubblar som jävla clowner. Vem är det? Det är ingenting viktigt, ni har drivit in i bara. Najee. Oh, Najee. I'm sorry. I was thinking, is it okay if I borrow your mom for a few hours? Yeah, okay. Okay, great. Yeah. And maybe you could wait at my house. My daughter Jessica, she's there now, and you two, you should have lots to talk about. Il te dit que faudrait que t'attends. Ça, j'ai compris. Okay. Yes. Is it your first time in Sweden? Ah, it is my my first time outside of France.
Does all French guys your age suck at English? Does all Swedish girl are fat like you? You think I'm fat? No. No fat. But rude. Rude. För en stund sen fick vi klartecken från NFC att de har säkrat DNA och ska gå vidare i sin analys. Ja, ni förstår. Kahina. Two attackers. One of medium height. The other taller. Balaclavas. Gloves. Yes, they shouted, go home, bitch. I think I could recognize that voice if I heard it again. How did you get out of this mess? Je fais ça toute ma vie. Why do you think it was the 22 who did this? Because we're getting close. They're scared. But why you? Why you, not me? Do you know anything? Is it because you're French? Is there a French connection? I mean, have you met anyone who might have something to do with this? No. Anders, det här. Ja. Rutger Bohlin var vår vän och representant för Sverige. Jo. Så jag undrar varför hans namn står bland misstänkta gärningsmän. Ja, men det är en lista av offren. Ja, men det senaste från dig var att du misstänker att de 22 var kriminella och därför inte själva gett sig till känna. Eller har jag missat något? Nej. Så då misstänker du alltså Rutger Bohlin skyldig till brott. Så det var därför han blev förgiftad. Vi kan ju inte utesluta. Nej, men vi kanske inte ska fokusera all vår kraft på att dra Rutger Bohlins namn i skiten! Nej. Du har rätt. Självklart. Bra. Linnea. Mm? Kan du börja gräva i Bohlins privatekonomi? Lönekonton, bolån, kreditkort, allt. Okay. Bra. I told her to look into Berlin's economy. Good. The thing with bosses in Sweden, we haven't figured out what we need them for. I feel more and more Swedish. Oh, I forgot my computer. Okay. I'll be back. Salut. Ça va? Super. On dirait plutôt que vous ramez, non? Je suis officier de police. J'enquête, j'écris des rapports. Vous voulez quoi de plus? Le mot qui décrira le mieux ce que j'attends, c'est résultat. Bah donnez-moi des infos sur Carnot. Je sais que vous en avez. Mais pourquoi je ferais ça? Vous savez quoi? Mon patron me dit de vous faire confiance, mais j'y arrive pas. Il n'y a pas de complot. Il n'y a jamais de complot. Qu'est-ce qui le motive, lui? Vous croyez que vous pouvez vraiment lui faire confiance? Vous n'avez aucun ami ici, Kaina. Personne n'en a rien à foutre de vous. Recommencez à penser comme un vrai flic. Ok?
Jessica has taken Najee into your lodge on her moped. Najee. I heard he hitchhiked all the way up here from France. Put Forsberg in the Njala, torture him, and leave him there to freeze to death. Que tu t'étais encore barré. Non. Qu'est-ce qu'ils t'ont dit? Ils m'ont dit que... ma grande sœur qui était partie de la maison était pas ma grande sœur. Tu m'as pas pris avec toi. C'est compliqué. C'est compliqué. Je sais pas si tu peux comprendre. Et moi, je m'en fous de te comprendre. Pourquoi tu m'as laissé? Quand maman a su que j'étais enceinte, elle a voulu qu'on parte toutes les deux en Algérie. Elle voulait que j'ai la même sage-femme qu'elle. Que j'accouche au même endroit. J'ai trouvé que c'était une bonne idée. Tout était différent là-bas. Je me suis jamais sentie aussi proche d'elle qu'à ce moment-là. J'ai pas de souvenir de l'accouchement. À part que ça s'est mal passé. Maman a crié à la sage-femme de faire quelque chose. Comment ça? Qu'est-ce que c'est qui s'est mal passé? Tu criais pas? Tu criais pas? Tu respirais pas? Ton cœur battait pas? Mais t'ont réanimé. C'est pour ça que je t'appelle Najee. Le sauver. Et c'est ton idée? Non. Non, c'est maman. Et moi, je trouvais ça beau. Et après? Après? Maman m'a dit qu'il fallait sauver les apparences, éviter la honte. Du coup, elle se ferait passer pour ta mère. Et moi, je serais ta grande sœur. J'avais 15 ans. Elle voulait pas que je gâche ma vie. Je me suis sentie tellement seule. Tellement. Ça m'a tuée. Puis un jour, j'ai compris que j'étais en train de devenir folle. T'es parti. Ouais. Comme ça. Oui. Ouais, comme ça. Je suis pas réfléchie.
Et deux semaines plus tard, je suis revenue pour te charger. Je suis rentrée en cachette dans l'appartement. T'étais dans ton berceau. T'étais beau. Puis j'ai voulu te prendre. Je pouvais pas m'arrêter de te regarder. C'est comme si je prenais des photos de toi pour plus tard. Et puis j'ai entendu maman sortir de la cuisine. Je suis partie. Super. T'as essayé une fois, puis t'es partie. Je savais que tu comprendrais pas. Mais bien sûr que je comprends pas. T'as dit j'avais 15 ans. Et alors ? C'est de la faute à moi, si t'as fait un gamin à 15 ans. T'as aucun droit de me juger. Aucun. Personne n'a le droit de me juger. Toi, t'as pas le droit de me juger. Personne. Ah ouais, t'es sûr de toi ? Vas-y. Bien sûr que si. T'as le droit, toi. Et après ? Après, je t'ai effacé de là. Tout. Tes mains. Tes petites jambes. Ton odeur. Ton sourire. J'ai tout effacé. À chaque fois que... Chaque fois que je me souvenais de toi... Chaque fois que je te sentais en moi... Après, je me coupais. Alors... C'était pas pour me punir... Mais c'était pour... Ouais, pour... Pour essayer de... Pour essayer de garder le contrôle. C'est ça, le... Le couteau que j'ai trouvé. Dans tes affaires. En fait, moi, je suis juste un problème pour toi. Sans avoir mal. Jag sover nu över hos Nilla, så du behöver inte sitta upp och vänta. Mm. Vi ska köra båge med några killar från Svinkallt och typ festa lite i deras lokal.
Det blir nog bara jag och Nilla, typ 35 grabbar. Strippa. Shotraisa HB. Hjälm och kondom. Vi torterar Forsberg och lämnar honom och fryser ihjäl. Och 7 månader senare så stöter du ett spjut rakt genom hjärtat. Varför väntar du 7 månader mellan Forsberg och Kanoa? Eddie! Hej. Är du Eddie? Ja. Sorry om jag blev lite stökig där i morse. Fan, vilken jävla kuk han var. Jag hoppas jag inte ställer till det för dig. Nej, det är lugnt. Jag har inte sett dig sen Evelinas begravning, tror jag. Det är det du gjorde idag. Vad coolt. Ställa upp för mig sådär. De vill lappjävlar måste hålla ihop. Kommer du på lördag? Jo, jag ska försöka. Jag åker starva så. Hand om dig. Ja, det. Du ska veta, Johan. Vad som än händer så gör jag det här för dig. Kom in, ska du ha med? Nej. Har det hänt något? Ja, jag kallar alla till möte ikväll klockan 11. Ni vet var någonstans. Jag hoppas ni kommer. Ja. Les jours, ils sont plus longs ici. Parce qu'il n'y a pas de nuit. Oh. T'as les moustiques, t'aimes pas, toi, t'as de la chance. Ah si, ils m'adorent, au contraire. Ils se disent, bon, on a G, c'est notre pote, on va pas le piquer. Putain, j'ai faim. T'as faim? Il est quelle heure, là? Il va être 8h. Vad fan har du gjort med halsen? Skit i det, du. T'as envie de manger quoi? Je sais pas. Ils font quoi à manger ici? Non, c'est un supermarché. Mais ils font des poulets, tu sais, déjà cuits. Ils font ça avec des chips. C'est et... pas trop bizarre. Non. Oh. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Oh. I'm sorry about yesterday. I was a bit impatient. You speak English? Kopiekaste. Jag såg en mille rasjumås råhattjasa. Jag ordrar halkon. Jag såg råhattjasa.
What do you mean? Is a storm coming? Bon, attends. T'as compris ce qu'elle vient de dire là? Tiotusen svenska krona. Tack. Men. Du vet att det här är sista gången vi ses. Vadå? Jag trodde att du gillar mig. Det blir inte en till gång efter det. Fattar du det? Alla samer jag känner som kommer upp till Karesuando och slaktar dig, din sjuka jävel. Hota inte mig. Gå bitch! Jag har ingen aning om vad det är. Vänta, vänta, la voiture. Vänta, vänta, la voiture. Vänta, vänta, la voiture. Mitt lilla jävla gruvtroll! Police! On the floor! On the floor! On the floor now! Say something! What? Laura! Anything! What? Speak! Swedish or English? You! What you leave? What's your name? Back me down! Yeah, you are, yeah, you are! Move! Police! Stop! On the ground, okay? My God! I'm police. Don't try. Oh, don't be. Stay here. Oh, don't be.
Are you sure you're okay? Yes. Yes. I will tone down your involvement in this, because otherwise it's going to be a real mess. Yes. Merci. Is it okay if I go now? Najee is alone. Yeah, yeah, of course, of course. I see you tomorrow. Anders. Hey, står jag? No. Go, church. Jo, I checked out Rutger Berlin. I couldn't find any financial irregularities for the last 10 years, except for one thing. Which is? About 10 years ago, a large sum of money went into his private bank account. How large? About 2.5 million Swedish crowns. And the next time the accounts were done, it was all gone. And could you see where the money went? Yeah, Libanon. Libanon? Yeah. It's all here. Bra. Hallå! Det är inte så bra, tror jag. Kom. Systra mig. Hur har du haft idag? Ja, det är bra. Som vanligt. Faire l'aile ou la cuisse, toi? La cuisse. Quoi? Non, rien. Hey, t'as pété un câble tout à l'heure dans le magasin? Non. Et tu l'as attrapé, le mec? Ouais. Bon, tu vas rentrer, alors? Non, j'ai pas encore fini. Oui? Bonsoir, Kaina Zadi. Ça ne vous dérange pas trop, vous et Najee? Il faut que je vous parle. De? J'ai certaines informations que je ne suis pas censé vous communiquer, mais que je me sens moralement obligé de partager avec vous. Et des infos concernant quoi? Le décès d'un citoyen français, connu entre autres sous le nom de Pierre Carnot.